Så. Vi ska se om det funkar. Så. Japp, funkar ju alldeles utmärkt. Då kör vi igång med kvällens stream. Bomberman GB. Den japanska varianten. Därför att i västvärlden så släpptes det här spelet som Wario Blast versus Bomberman, eller featuring Bomberman. Istället för ett faktiskt Bomberman-spel. Och då kunde man välja att vara Wario istället. Man kunde välja att vara Wario eller Bomberman. Så, det här är originalet då på japanska. Och det tycker jag är lite coolare. Jag har tänkt att försöka klara av. Jag har klarat av hela spelet fram till sista bossen. Och det är dit. Det är det vi kommer att köra igång med nu, helt enkelt. Så jag ska bara ställa in lösenordet. Vad var det nu för någonting? Det var 30. Nej, var det 3158? Kanske? Var det det? Ja, det var det. Kommer man direkt till sista bossen. Jag har försökt att klara av det här så många gånger redan, men vill liksom inte funka. Det jag gjorde sist var helt enkelt bara att hoppa mellan de här. Och hoppas på att... Oj, nu hoppar jag lite för tidigt. Vilket resulterade i att jag hamnade rakt in i explosionen så att säga. Nu sköt han laser precis när jag gick där. Det är också en sån här grej som man får akta sig... Man kan liksom inte akta sig egentligen för det. Och det är dessutom lite random hur han gör, för han gör inte alltid sådär. Ja, nej, vi får köra den här tekniken då. Nu kan den bomben kanske... Nej, det funkar det. Oh, det var lite för nära. Det var precis på det berömda håret, som man säger. Problemet med den här bossen är att jag måste... Jag kan bara skada bossen när han öppnar upp sina luckan för att skicka ut en till missil. En sån här bomb. Och han skickar bara ut en ny missil när den gamla är förstörd. Vilket kan resultera i att det tar väldigt lång tid innan han väl får... Och jag menar det... Att sitta och räkna ut precis hur han rör sig för att sätta den exakt rätta bomben på rätt plats, det är ju ett jävla arbete. Titta, nu fick jag äntligen en trä. Och där hoppade jag alldeles för snabbt i min egen bombexplosion, eller vad heter det? Inte rekyl. Vad heter det? När det är en stor blast, liksom. Ja. Så, och där sköt han mig. Okej. Rakt in i nästa. Så. Det finns liksom inte så mycket annat jag kan göra på den här bossen, därför att allt annat... Ja,
Det finns säkert någonting jag skulle kunna göra, men det är ingenting som jag känner till just nu i alla fall. Så, nu har det varit ypperligt att ha en bomb där. Men det hade jag inte. Och det hoppade jag för tidigt. Det är en jävligt svår boss det här, alltså. De visste vad de gjorde back in the days. Nej! Jag skulle ju ha lagt den där, ja, precis. En gång till. Nej, lite för nära kanten. Ajajajajajaj. Jag får inte lägga bomben förrän de andra har exploderat, så är det. Så gör jag det om och igen i alla fall. Ja. Och nu sköt han inga laser. Det var nära. Men alltså mycket av det träffarna egentligen är, det är ju ren och skär tur. Ganska tidigt. Det var för tidigt. Way för tidigt. Undrar om det finns någon strategi man kan hitta. Vi testar det. Det fastnar ju i laserstrålarna då. Det är ju ett problem. Just det. Ja, nu gick det ju rätt känt. Vad han gjorde, han satte han den först så och sen en där. Så gjorde han, ja. Just det, och sen gjorde han. Okej, jag dör en gång. Så först var det en bomb så, en bomb där, sätta den där, vänta, sen da-da-da! Så, sen snabbt upp dit, okej, så, nej, och så inte, ska man inte åka så att jag gör på det sättet.
Okej, men nu har jag en strategi i alla fall. Det är gött. Så behöver jag göra det här. Helt fel. Jajamensan. Fan också. Nu glömde jag sätta den andra bomben där. Nu gjorde jag helt fel igen. Jag tryckte två gånger där. Först skickar jag iväg bomben och sen sätter den precis framför. Så, så och där. Nu, så ska det vara. Nu snabbt är det där. Så, sen åker jag dit. Dit. Nej, och sen ska jag inte. Jag måste låta honom göra det först. Först ska jag klicka ut den. Och sen. Så, pang. Och den. Och där, där, där. Så. Okej, men det är nära som fan nu. Bam, bam, bam. Nej! Okej, jag kan inte. Om igen. Jag har köpt en ny... Nej, det har jag inte gjort än. Jag ska beställa en ny... vad heter det? En ny... kontroll. En SNES-kontroll med USB. Som funkar... Så, som funkar lite bättre än den här skiten, liksom. Det är ju inte någon höjdare att styra med. Den är ganska oprecis. Ja, ja. Så, och en där, ja. Försikt. Ska se här. En bomb. Skjuta iväg den. Lägga den där. Pang. Så, ja. Och sen, där, där. Så. Nu går vi upp dit fort som fan. Vänta, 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 vänta. Jag ska inte göra så, för det är dumt. Det är väldigt dumt att göra så som jag gjorde nu precis. All right, då fortsätter vi. Snart så. En där, pang. Och där. Dömer mig. Så, och sen. Da, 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 da. Så, och där. Nej, inte det. Jag lika gärna det. Det är en jävla precisa rörelse här alltså. Pang, pang, pang. Nu var den nog satt lite för tidigt. Nej, det var den inte. Bra. Ah, nu var det för sent. Varför händer det så nu då? Det vill jag ju inte. Det gick dåligt. Det gick sämst.
city. She ran there. Alright. Going back there. Push it away. And oh, too late. Let's do that again. Alright. So bomb, push it. Next one there. There. Yes! Now going up here. Waiting, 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 waiting. Ah! That didn't work. Okay, again. One more time. I am gonna do this tonight. I need to. Good. Da-da-dum. There we go. Going up there. Waiting, waiting, waiting. Did the wrong thing there. I only need to put one bomb down and then go back and hide behind the corner. I do not need to put that many. Oh, that was too late, right? Die. Next one. Bop, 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 bom, bom. Okay, again. Push it away. There we go. There we go. And another bomb. There we go. And done. Yes! Going up here. I'm gonna put one bomb here. There we go, another one, hide up there, and another one, and hide up there. Good. Put one bomb, I think. Oh, no, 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 no. Strategy now. I did it before. It's blinking. Ew. Yes. There we go. Another one. And the last one. Now I wait. Until now, I think. I know that it was not the way. The sprites where it's look, what it looks like that. I need to check that, Oh no, that was the wrong. I should have gone down instead, then it would have worked, I believe. Here. Now I wait. Disappears. Go up there. Bam. One more. One more. There we go. Ah, oh, going straight into it. I think I need to wait up there. Until it comes a bit closer to the right edge. Great, now I
here. There. Going up there. Bam! Another one. Bam! Another one. Bam! And there. Start. Fine. Oh. As soon as I get my new controller, it'll be better. Oh! Getting a phone call here. Alright, let's go back. Nej, nu gjorde jag fel. Nu kan jag lika gärna dö. Så ska jag byta tillbaka till den. Så. För den här. Ah, oj oj oj. Är det en gång? Blir inte rätt direkt så det är lika bra att göra om det liksom. Pixlar också. Nej, så kommer det.
kanske titta en gång till och se vad det var han gjorde. Nej, det gick dåligt. En till. Just det. Så ska vi ha det med. Bang, tog det iväg, lägga ny på sidan, skadar, bra, gardan, tid, sked, snubbar igen och så. Är det för att han gör? Skickar han ut? Nu gjorde jag helt kontrollfel här. Totally. Totally, totally. Där, där, sidan, pang, pang, tillbaka, dada, vända, dit. Där ja! Där, står jag och väntar. Pang. Där, en gång till, upp. Pang, en gång till, pang. Där, där, vänta, tills. Där! Nej, varför händer det så? En till. När det inte funkar direkt så måste jag göra det. Det spelar liksom ingen roll. Pang, väg, där. Där i vägen. Inga lasrar. Där. Där. Utan väldigt nära. Oh, ja, där åkte jag in i bollarna. Rakt in i bollarna. Straight into the balls. Oops. Nej. Så vänder jag mig fint. Nej. Det blev det fel. Hade jag bara lyckats med de här jävla bomberna åt rätt håll så hade det kanske gått en gång. Så blinkar de grejerna bort där. Där. Och sen så kommer jag för nära. Alltså det är bara en snudd så döden dör jag. Jag tror jag är lite för snabb där faktiskt. Jag måste vänta tills rätt ögonblick. För jag måste göra dessutom. Ja.
mer nu styrspak. Fel. En gång till. Men varför lägger den inte ner bomberna när jag säger att den ska göra det? Den gör den alldeles för sent när jag vänder åt andra hållet för att åka därifrån. Det är inte det den ska göra. Nej! Det var på... Oh, ja. Damn it! Så jävla nära. Försvinner de? Där, ja. Nej! Jag skulle åka uppåt ett steg. Åkte de åt höger av någon anledning? Jag kommer att beställa den här andra handkontrollen sen. Det är en SNES-kontroll från Retrobit som verkar vara ganska schysst. Vi får se. Så, det här var ju fullkomligt fel. Bam, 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 bam. Stoppa timern, draken är död. Äntligen. Ja. Puff, så det var Bomberman. Gud, jag trodde jag skulle få spela det här hela kvällen. Vilken grej. På 43 minuter ungefär. Så länge har jag streamat. Äntligen. Men det är tack vare den där videon alltså. Utan den videon hade jag aldrig... Jag var tvungen att ha en strategi liksom. Hur ska jag genomföra det här?
And I lyckades. Äntligen. Presented by Hudson Soft. Hudson Soft. Fan är det där? Uh-huh.